Hallå prestera mera och välkomna ska ni vara. Nej, kalsongerna satt snett. Avsnitt 116 ska vi köra på idag. Jajamän. Om allting har gått bra så har vi 115 bakom oss med en intervju. Ja. Men just nu så gissar vi lite. Ja, vi hoppas att det ska gå igenom. Jag har inte spelat in 115 egentligen, så det här är lite Inception. Men när de lyssnar på det här så är ju 115 inspelat. Jajamän. Och det måste ha varit ett grymt bra avsnitt, jag känner det på mig. Ja. Har du inte lyssnat på det så om inte förra veckan var en intervju så har vi typ panik spelat in någonting annat. Ja, precis. Eller så säger vi att det är du som har räknat fel. Men idag ska vi gräva lite i liniment, för det har kommit in ett x antal. Det är inte helt ovanligt att det kommer in lite så här en fråga. Prestera mera, kan ni bara berätta lite här liniment, jag har ont någonstans. Hur funkar liniment? Det brinner och det gör ont och det är kallt och det är varmt och fram och tillbaka. Ja, och vad är liniment? Vilken spännande dator har du borta. Ja, den verkar ha tyckt att grafikkortet tycker att något av det är spännande. Ja. Det här med teknik och Simon, det verkar vara något här genomgående. Ja, nu kraschar den andra datorn. Du, nu lugnar vi oss. Liniment, när använder man liniment? Bör man ens säga det liksom? Alltså hur många av oss får inte den otroligt igenkännande faktorn när man går i ett omklädningsrum i 15-16 års åldern liksom? Alltså 15-16-åringar som spelar fotboll eller liknande. Precis, eller hockey i omklädningsrummet. Antingen luktar det svettiga skydd i fotbollsrum eller hockeyrum, liksom, you name it. Eller så luktar det liniment. Precis, och det här är ju en... Ja, det är så. Det är en tradition. Det ska det gör finnas det också. Inför lopp liksom. Det är ute och springer som nu så här Skövde och maraton och olika de här loppen. Att det luktar ju liksom lite tigerbalsam, linnex, ormsalva, you name it. Och så någon av de här typ, den doften hänger lite i luften. Ja. Så det används och därav kommer frågor om det. Ja. Och när används det? I och med att det ändå används i de här sammanhangen, så när används det? Vad är den vanligaste... När använder du det? Alltså jag använder aldrig liniment. Jag använder aldrig tigerbalsam. Jag hade det en gång på läpparna, sån här linnex, när vi var på en förfest. Aha. Men det är ungefär vid de tillfällena. Jag använder inte heller. Vi har den hemma faktiskt, tigerbalsam vit heter den. Mm. Som jag har använt på Lotten när hon har ont i handlederna. Vill du ha en rolig story? Ja. Använd inte liniment på din respektive för att smörja in henne liksom. Och sen så ska du gå och lägga det liksom. Och så ska du bara rätta till lite mellan benen sådär. Det svider skitmycket. Alltså du menar att det kanske ja, det kan är lite känsligt här nere. Vi kallar det för pungsved. Ja. Så att tvätta händerna när du har med ett liniment. Ja. Tips från coachen. Ska jag tänka på detta? Och det kan jag faktiskt också tillägga att när jag hade det på förfesten på läpparna så det sved ju också något som fruktansvärt. Så läppar är ju också lite extra känsliga. Så det är ju någonting i det här rackaren som faktiskt har någon funktion eller någon retning utav vår yttre atmosfär. Men oftast, alltså det används ju för att, jag kan pilla bort den där, det används ju för att, som det står på förpackningarna, du lindrar smärta, ökar blodcirkulation, mjukgör muskler, smörjer leder, ja. Typ, det finns lite olika såna här mystiska beskrivningar på olika produkter, men de som har brutit ner i den här artikeln, det är de tre största linimenten som jag känner till, och det är ju tigerbalsam, ormsalva och linnex. Ja. Sen finns det säkert 100 märken utav det här, och det kan ju någon som säga att det är bättre med någon annan eller någon tredje, fjärde, men det är de här liksom som är de stora. Som de flesta säkert har talat om. Och jag tycker vi gör så. Jag tycker vi springer igenom dessa tre heter det, varianter av framförallt egentligen ingredienser, det är det vi kommer att titta på. De respektive aktiva ingredienserna. Och sen så teoretiserar vi lite grann till funktionen. Liksom. Alltså vi har ju smärtlindring, vi har uppmjukning, vi har blodtillförsel. Alla de här är intressanta påståenden, så vi ska inte punktera dem, men vi ska adressera även dem när vi har tittat på ingredienserna. Mm. För att se lite grann, vad är det som ligger i respektive påstående? Och den första, det här med mjukgörande muskler, där finns det rent evidensmässigt inte någon... Nu sitter du och avslöjar hela grejen här. Vad fasen? Vad gör du nu? Jag följer ju artikeln. Ja, jag vet, men du kan inte... Vi ska ju hålla dem under luppen här nu. Nu ska de sitta så här spända liksom. Nu ska de sätta trådarna efter den här lösningen. Ska vi ha en konstpaus? Nej, jag måste klippa här nu. Nej, du... Du har förstört allt. Du kan inte klippa de här poddarna. Nej, men man gör det faktiskt. Nej, vi tar den och så går vi vidare på resten. Så här. Men ja. det är faktiskt den som fångade... Du fångade mig när du skrev den här artikeln. För jag har själv ingen aning egentligen av hur ormsalva och de här fungerar. Jag tittar på det.
Men du läste vidare så här, så låt oss kolla lite grann på det du sa precis. Ja, den första liksom, den här mjukgörande funktionen, den uppstår inte utav själva ingredienserna i sig. Det finns ingen vetenskap eller ingen bevis för det whatsoever. Den uppstår av att du smörjer in. Så det är rent, det är ju rent det fysiska masserandet som mjukgör lite, och det ökar också blodcirkulationen när du masserar en muskel. Så det spelar ingen roll om du så hade haft rapsolja eller smör på fingrarna. Nej. Det hade blivit samma effekt ändå. Det är också så att du kan uppleva en ökad hetta på huden där du har smörjt in. Och det är inte heller för att själva ämnet i sig är värmebildande. För att det är det inte, inte på det viset. Vi kommer till det sen. Utan det är ju för att du skapar en friktion när du gnuggar på huden. Precis. Så därmed har du två ish placeboeffekter redan innan du ens har börjat få effekt från ingredienserna. Du har masserat dig och då blir det lite varmare just där. Ja. Så utan att liksom så här låta helt och hållet nedslående liksom, och få er att hälla ut de här produkterna. De har ett par aktiva ingredienser som faktiskt hjälper till. Men de vanligaste heter det, argumenten som just mjukgörande liksom, och det ger mer värme och liksom ökar blodcirkulation för det här. Ja, men det är faktiskt för just den mekaniska bearbetningen utav huden. Sen har det andra saker, och det ska vi titta på just nu. Och det däremot, det kan finnas en vits för det hela. De är... lite andra roliga prylarna. Och vi tar dem en efter en, tänkte, det är väl enklast i det fallet liksom. Det var så i alla fall jag skrev artikeln. Jag tog upp en produkt i taget och bara bröt ner den. Det tycker jag. Och först ut var ormsalva. Den har jag sämst koll på, eller hade sämst koll på. Jag har en vision, eller en så här, gissning på att den är större inom skidbranschen. Och de har nischat sig dit. Det är bara en förutfattad mening jag har. Men var det någonting som indikerade på designen eller på... Nej, men det finns typ team ormsalva. Ja, men alltså, är det cykel? Är det cykel? Jag tror det. Team Omsarva. Eller så det har ju funnits några i Team Omsarva, vet jag, cykel tror jag. Jag är rätt säker på det. Okej, då är det nissade mot cykel. Då är det jag som är dålig på cykel. Ja, men det är du också. Du är bra på att springa och lyfta tungt. Det är min grej. Jajamän. I alla fall, den är ju den jobbigaste, för den finns i så många varianter. Den finns i ormsalva original, hette ormsalva plus förr i tiden. Den finns i ormsalva kylande, ormsalva aktiv, det finns det som heter ormsalva extrem. De har så många varianter utav den här tuben, och det är olika färger på tuben. Men det är också lite olika ingredienser i den. Men grunden, själva ormsalva original, den har en riktigt potent, aktiv ingrediens liksom. Och det är arnica-extrakt. Right. Som har en lokal källvigande effekt, däremot ingen smärtstillande eller något sånt. Men det utvinns ur hästfibbla, hette växten. Så det är en liten eterisk olja. Den doftar lite och den luktar lite. Men den här står ju att den faktiskt kan öka cirkulationen genom sin källvigande effekt. Det är ju faktiskt möjligt i det här fallet. Ja. Den har en källvigande. Det är den enda jag har sett som har en källvidgande effekt, och det är bara ormsalva som har arnica-extraktet i sig. Det var dock en studie, så att det är ju... Ja, och sen är det 2%. Vet du någonting om liksom vilka doser det behövde vara? Eller nej. Sånt? Nej. Och det är också, det kan vi nämna direkt, att ingen av de här förutom tigerbalsam anger mängd av varje ingrediens i. Så även om jag har hittat i liksom studien att så här mycket behövs det, så är det helt i princip omöjligt att hitta i... Ja, nu står det att det är 2% i den här då. Men många av de andra ingredienserna så står det inte hur mycket det är i varje produkt. Och så får man så, du får räkna bakåt på den vikten och egentligen på strängen, och sen så hjälps in till att kolla så att det området får i sig rätt mängd. Liksom. För det där är en viktig punkt faktiskt. Att det är många gånger som en ingrediens finns i ingrediensförteckningen men inte har en fysiologisk påverkan för att den är i för låg koncentration. Yeah. Och det bästa exemplet vi har på det här, ja, det är ju egentligen bikarbonat. Bikarbonat ska vara i 0,3 gram per kilo kroppsvikt. Så väger man 100 kilo så ska man alltså då ha 30 gram bikarbonat i sig. Och 30 gram bikarbonat, om vi säger vi kan gå ner till exempel att man väger 70 kilo, så är det typ 20 istället. 20 gram bikarbonat, det är faktiskt ganska så mycket, och det finns inga produkter idag som har det. Men det finns däremot många som har bikarbonat i sin innehållsförteckning. Och så har de ett par gram eller något gram bara för att kunna skriva ut det. Och det tycker jag är lite fult. Ja, det är det ju. Alltså man ska inte ha en produkt utan aktiv mängd. För det där tycker jag är smutsig marknadsföring. Men just arnica här med hade ju också, det fanns en studie som är länkad där, att den till och med ökade smärtan hos dem som hade använt den gentemot placebo.
Det hade de en liten skala, en sån här 1-5, en pain score skala. En basskala. Och de som använde arnikan skattade 3,44 och placebo skattade 3,20. Okej, okay, så diffen är ju verkligen inte stor. Ja, inte den någonstans. Är inte signifikant alls liksom. Så ja. Nej. Nej, det var en av de här är 0,005. Ah, en är signifikant och det är 24 timmar efteråt. Okay. Så då skattar de med den här salvan så smärtan högre. Mm-hmm. Sen dag 3 skattar de fortfarande högre, men inte signifikant. Dag 4 skattar de fortfarande smärtan högre, men då är den inte heller signifikant. Så att ja, det kan ju till och med vara så att arnika ökar smärtan genom sin möjligtvis källvidgande effekt, och i där är också ökad känslighet till dermatomet eller huden då. Mm. Ja, möjligt. Det ska jag inte gräva för mycket i, men det är intressant ändå. Så det är grundingrediensen i ormsalva. Sen har den ormsalva kylande och ormsalva aktiv. Och här kommer vi in i det här som egentligen finns i alla de här linimenten. Det är mentol som skapar en isande känsla, eller så är det chili eller capsaicin, ett ämne som gör att du märker att du upplever en brännande hetta. Och båda de här fungerar egentligen på samma vis. De aktiverar termoreceptorer, vilket gör att du smörjer på den på huden och det känns som att det blir kallt där. Och det är för att vi har aktiverat receptorer som upplever is eller kyla. Och de skickar då signaler upp till din hjärna som tolkar det som att oh, vad jag fryser och vad det är kallt på armen. Men skulle du sätta en termometer på armen så är det ju inte en grad skillnad. Det kan till och med vara varmare för att du har smörjt in den. Mm. Men din hjärna tolkar just nu kyla. Det är ju exakt samma sak som att du faktiskt, alltså du har slått dig på ett ställe och sen så sitter man och stryker så det bara sjunger om det för att liksom stimulera huden för att kunna uppleva eller flytta liksom känslan utav smärta eller liknande då. Ja, exakt, man byter ju fokus för vad kallas vi det har för? Ju så här, vi har ju våra nocireceptorer, de som är smärtreceptorer. Precis, och sen mekanoreceptorerna. Någon har slått dig på armen så skickas en smärtsignal upp till hjärnan via en nocireceptor som säger, och en nerv givetvis, som säger att ah, jag har ont där. Men om du samtidigt smörjer på någonting där som aktiverar de här termoreceptorerna, så går båda de här signalerna, både den som säger att det gör ont och den som säger att det är kallt eller varmt, båda de går upp i samma tolkningscentrum i hjärnan. Och det här tolkningscentrumet kan inte tolka hur många signaler som helst, utan den kommer välja. Och den kommer alltså tolka smärtan som lite lägre, för att den måste också hinna med att tolka kyla eller värme. Mm. Och därmed så upplever vi mindre smärta när vi samtidigt smetar på något som gör att vi upplever kyla. Så det är liksom, det är ett sätt att bara lura hjärnan. Alltså man, ja, det står lite mer i text om det här om man vill läsa det både 2-3 gånger. Men det är ett ganska fiffigt sätt. Vi har haft var det inte en idrottare som alltid som bet sig i munnen eller något liknande för att kunna ta i hårdare? Alltså det finns alltid sådana här mytomspunna tips på, ja men så här gjorde jag när jag var trött och inte orkade längre. Vi har ju en artikel om kalla händer där man håller i is. Precis. Under intervallerna, och det är av exakt samma anledning. Du blockar bort smärtan i hjärnan för att du måste tolka att det är kallt. Mm. Så att det finns väldigt många sätt att pyssla med det här på, men det här är ju liksom, det här är ju egentligen huvudgrejen i det hela. Det här gör att du upplever, det här gör att de är smärtlindrande. Mm. Alltså mentol eller capsaicin eller någon form utav chili-extrakt, någon form av mentol eller mint eller eukalyptus eller någon sån finns alltid med också. Så en för kyla, en för värme. Det finns med allihopa. Mm. Och sen, nu ska vi se, det är väl inte någon annan där? Nej, alltså det är de. Och sen har vi konserveringsmedel och det är inte, och vatten. Alltså ja. Det är lite, ja, det är inte så jättepårigt. Både ormsalva aktiv och ormsalva extrem har eukalyptusolja med sig också. Och det är ett antisepsiskt och antiinflammatoriskt ämne. Mm. Så att det har också en viss antiinflammatorisk effekt då. Vilket också kan, alltså det finns ju fortfarande en fysiologisk effekt där. Absolut, frågan är bara hur mycket det är i återigen då liksom. Kanske det kanske står. Ja, den kan jag faktiskt titta på. Mm. Många av de här har ju väldigt många ingredienser som är potenta, alltså var för sig. Grejen är att du försöker få in allting i en salva där du tar en tredjedels tesked ur precis. Salvan och smörjer på dig. Och då blir ju den totala dosen blir ju så minimalistisk. Mm, ja, det är inte riktigt. Det är inte homeopati ändå. Och här står inga doser, inte abstrakt i alla fall. Nej. Så den får gå later on. Alltså alla artiklar finns ju länkade. Så vill du verkligen dyka ner så be my baby. Be my baby. Vi går in på den som faktiskt jag har hemma, men den är
Ja, den är från mina föräldrar egentligen. Jag tror att jag snodde med den inom flytt. Passar jag på. Så den är jag fortfarande inne på. Ja. Jag tycker den luktar så gott. Mm, jag älskar att faktiskt bara öppna dem och lukta lite på dem. Alltså alla de här har ju såna här eteriska, alltså oljor som doftar eukalyptus eller så, som doftar det mintaktigt, eller så doftar det någon form av nejlika som är här då. Alltså det finns ju en doft i varihopa. Vilket också gör att har vi använt det en gång och det har liksom känns att det här gav hjälp. Så nästa gång vi tar fram den här burken och vi känner igen doften, så redan där blir vi ju lite så här positivt betingade. Mm, så är. Så doften har ju en betingning i sig. Mm, absolut, absolut. Men vad innehåller tigerbalsam? Vi tar tigerbalsam, börjar med tigerbalsam röd, och vi kanske kan jämföra dem mot varandra lite grann, så vi kan så här se vad det är som skiljer dem åt. Både röd och vit innehåller samma ingrediens med lite diff i mängd, men det är kamfer som är ingrediens 1. Sen inom mentol, kajeput eller kajeput eller kajeput olja. De har uttalat det där. Och sen är det lite mintolja och kryddnejlikoolja. Så vi kan säga det är kamfer, det är mentol, det är kajeput, det är mint och det är nejlika. Men den har inte någon typ... Den har ju mintolja och mentol här, ser jag, för förkylande. Men har vi någonting som är, nej. Agerar... Nej. Den är den enda som inte har någon upphettande effekt. Nej, precis. Den här har bara nedkylande liksom. Så det här upplever man troligtvis en liten kylande effekt då. Liksom. Mm. Precis, och den här är också den enda som är lite, den är lite mer unik än de andra. För den har både kajeputolja och kryddnejlikolja som andra inte har. Sen har de andra vissa andra ingredienser som den här inte har. Så det... Jag tycker kajeput låter ju fantastiskt. Så jag vill ju faktiskt ha den här. Det kom från kajeputträdet. Kajeputträdet? Alltså jag tänker typ på den här lilliputträden här. Nej, jag har aldrig hört talas om kajeput. Nej, innan. Det är ju inte ensam att dra. Men det fanns väldigt, väldigt mycket forskning på kajeput. Alltså extremt mycket för smärtlindring. Och det används inom medicin. Hur använder man? Använder man som oljor eller som intravenöst? Eller liksom så här, som man oljor. Faktiskt, oljor då? Okay, ja, framförallt. Okay. Så den har ju visat sig ha kajeputten här då först. Den har visat sig ha både typ smärtstillande och antiinflammatoriska verkan. Okay. För den är en COX-2-hämmare, kallas det. Just det, det har den. Så den fungerar på samma vis som ibuprofen och andra smärtstillande. Alltså det gör så att det skapar COX-2, gör att skapandet av prostaglandiner, heter det. Det hämmas. Och prostaglandiner är någonting som, om du har fått ett slag på armen så kommer det prostaglandiner, och de förstärker upplevelsen av smärtan. Det är egentligen någonting du inte vill ha. För det gör att du känner smärtan tydligare. Eller rättare sagt, det är någonting som är väldigt värdefullt för att vi ska undvika att göra det som är ont, så att kroppen kan skydda området. Alltså det är så det egentligen funkar. Ja, exakt. Men under situationen, springa fortare eller liksom avsluta en fighting match liksom, så vill man att, kan du ta det efteråt? Ja. Liksom. Det är ju... så i och med att den här då är bland annat en COX-2-hämmare, så hämmar den prostaglandinerna, vilket gör att de här förstärkta smärtsignalerna inte kommer. Vi känner fortfarande en viss smärta, men inte lika kraftigt. Nej, just det. Så det funkar precis som ibuprofen. Mm. Nu vet vi inte exakt dosen i ibuprofen gentemot tigerbalsam liksom, men det är ju säkerligen inte, kan inte jämföra dem rakt av och ska inte göra det heller. Men det finns en smärtstillande verkan i här då. Och sen har vi kamfer som jag tyckte var sjukt intressant. Det finns med både här och i Linnex, tror jag det var. Det kommer från ett grannträd av kajeput. Det är också en blomma. Är det så? Okay. Ja, det är så. Främst är det ens en liten blomma. Mm-hmm. Det känns som att alla de här grejerna kommer från olika... Ja, alltså det är väl lite så här, den här... Det är liksom, asiatiska liksom, old school kinesisk medicin. Ja. Ja. Mm. Ja, man får liksom någon form av... Liksom, lakan in virat i sig, oavsett om man använder det inte, liksom samurajsvärdet åker fram. Kamfer är en keton. Det där ska vi veta det. Jaha. Ja. Utgörs av lättflyktiga kristaller med en karaktäristisk doft, säger Wikipedia. Ja, det är så, luktar så gott. Så det här är ju en, vad som i forskningen har man benämnt det som en känsloförstärkare. Vilket gör att det ökar din upplevelse av kyla, värme. Mm. Så du blir mer sinnesnärvarande. Så till exempel att minten eller mentolen i produkten känns ännu starkare i kamfers närvaro. Så den har en synergisk effekt, kan man säga. Precis. Mm. Så det finns en hel studie som heter typ Sensory Characteristics of Camphor. Alltså som egentligen bara typ så här, har undersökt... Ja. Alltså jag slutar aldrig att förvånas av mängden forskning som finns på specifika områden.
Det är, alltså, det är än idag liksom. Så jag kan hitta studier från 20-talet på en specifikt område som man så här bara, det här, att de studerade detta för nästan 100 år sedan är, alltså det är ändå väldigt fascinerande. Då skulle man gå in på, säg, PubMed här då. Man bara testar den första sökning på kamfer. Kamfer. Så finns det en 887 artiklar på som Google. Har precis som har kamfer i titeln här. Nej, bara på bara humans då. Shit. Så det är närmare oss liksom 900. Tar man bort humans så finns det över 3000 studier på kamfer. Men bara på människor. Har du läst dem? Ja, allihopa. Ja. Ja. Så det kan du något om kamfer? Jag har läst inte alla 3000, men kanske 1000. Och det här är ju ändå väldigt roligt liksom, om man tar på alla ingredienser liksom, så här. Men det tar en produkt liksom. Men det är forskat jättemycket på den här produkten. Men alltså det är framförallt ingredienserna bakom. Det är där det alltid finns liksom extremt mycket forskning på respektive ingrediens. Mm. Det är på en vara kan det finnas ganska lite faktiskt. Ja. Men kamfer har väldigt mycket forskning om just kamfer poison här eller? Ja, 2012. Mycket gift. Vi börjar uppleva toxiska effekter vid intag på runt 2 gram kamfer. Så det är högst potent. Och det finns ett antal dödsfall med kamfer och kamferolja. Men vänta här nu, vi har kamfer 110 mg och 110 mg. Ja, bägge två 110 mg. Eller alltså, 110 mg, det är alltså en tiondels gram. Precis, så, och tigerbalsamburk på 20 gram innehåller ju då 2 gram kamfer. Ja, okej, okay. Så om man då liksom så här tömmer hela och liksom så här mer eller mindre smetar in sig som en liksom en färghandlare liksom. Då är det nog inte så nyttigt. Nej, då kan, det är ju där du börjar uppleva det toxiska effekter. Ja. Det är ju inte där du dör. Nej, jag skriver in längre ner här, så mellan 5, 10, 20, 30, alltså beroende på kroppsvikt och ålder och allt det här. Sen har du en väldigt stor hydda så kan du nog tåla mer kamfer. Ja, säkerligen. Ja. Men det finns en hel del typ så här toxiska effekter, för den påverkar det centrala nervsystem. Jo. Så man kan få lite så här delirium, vad heter det? Jag läser depression, jag läser lite olika saker. Förvirring och psykologiska effekter. Typ många av de här effekterna du får av alkohol kan du få av en hög dos kamfer också. Mm. Så den har en smärtstillande och en känslomässigt förstärkande effekt. Så kallt blir ännu kallare än så. Och sen innehåller den också då tigerbalsamet kryddnejlika. Finns ett antal studier, jag tittade på kanske typ 5-10. Men den har framförallt en antiinflammatorisk och smärtstillande verkan. Framförallt hos möss och fiskar. Ja, alltså, första studien jag hittade var typ så här på möss. Nej, men fiskar ska inte ha smärtstillande, vi fiskar fiskar. Vad roliga är om man trycker på den fiskstudien är att de typ de badar fiskar. När man är ute och fiskar så kan man ha typ så här kryddnejlika för att de ska liksom sluta skaka. Eller de blir anestesia, alltså de blir förlamade. Jaha. Så att vill man förlama en hel gäng fiska så de slutar liksom sprattla runt, då använder man kryddnejlikolja i vissa områden. Det känns ju som att det kan vara ganska så dum idé att liksom lägga i tigerbalsam i akvariet hemma. Ja, har du en liten sök guldfisk eller en guppy så ska du nog inte om. Om det han ser ut att ha ont så ska du nog inte smörja in det med tigerbalsam. Då blir mamma eller pappa väldigt ledsen. Eller så är det kanske ett jättebra tillfälle att faktiskt bli av med det här akvariet. Mm. Kanske tycker att det är jättejobbigt att städa. Så då går vi vidare. Den har också visst en potent effekt då. Ja. Och har också liksom en viss kylande känsla i huden. Så att det är liksom, när vi kommer tillbaka till det här igen, det är i stora grad antingen smärtstillande via olika funktioner eller då att skapa kyla respektive hetta, och så kamfer som då kan förstärka känslan av kyla och hetta. Det är ju som det är det här som är grunden, det är 99% utav själva, eller 90% i alla fall utav själva effekten skulle jag säga. Mm. Och här har du varit inne lite grann på de här TRP1-kanalerna. Mm. Och lite grann där de faktiskt fungerar då i hur det minska vår upplevda smärta. Nej. Ja, det är den aktiverade TRP1, men jag kommer inte ihåg vilken TRP1 var, så jag tittar inte nogare på den. Nej. Jag har bara nämnt det, jag kanske tar bort den meningen. Så behöver ni inte, inte förvirra er. Nej, okej, bra. Då går vi vidare. Så vi smyger in på Mr. Linux. Vi går in på Linux, ja. Det här var det jag hade på läppen. Ja. Det finns ju också liksom, både så här, som en salva och som ett stift. Mm. Väldigt, väldigt viktigt. Jajamän, så är det faktiskt. För att stiftet är, ja, det är ingen bra. Nej, eller? Ja, det var just det.
Nej, alltså den är ju sist ute. Vill du dansa med Linuxen? Nej, kör på mannen. Det här är din artikel. Det här har du läst på mestadels. Men man kan säga så här att stiftet är alltså en stor grej där. Det är det som skiljer mot, vad var det med? Var det kräm också eller? Ja, det finns ju krämvariant också. Ja. De andra finns ju bara i kräm eller i salva. Den här finns också som ett hårdare variant med vaselin liksom, ett, som ett stift helt enkelt. Frågan är alltså, det jag tänker på när jag väl tittar på den här, har den högre koncentration i och med att det är stift än till exempel salva? För salva trycker man ju ut en dos, stiftet var man ju massera in för all del, vilket blir en högre mekanisk stress. Men å andra sidan, man kan ju massera väldigt hårt med handen om man skulle liksom så här dra in tigerbalsam eller annan variant då. Så jag sitter och funderar på, kan man se rent dosmässigt vad variationen är? Det finns inga ingredienser angivna i Linux eller nej, mängder. Nej, det var ju skit. Tyvärr. Därför det blir lite vad det blir liksom. Men när vi kommer ut på Linux då, så har den också mentol, capsaicin och den har kamfer. Alltså precis som tigerbalsamet. Tigerbalsamet har inte capsaicin. Så det här är som ett tigerbalsam med lite extra capsaicin. Det finns en mentol och det finns kamfer. Den har också lavendelolja i sig. En viss smärtstillande verkan. Jag läste studier från Iran där det var ganska vanligt att man kokar lavendel så det blir sånt där som en ånga. Man kan göra det med eukalyptus också. Har man varit på spa så kan det så här vara lite en doft av eukalyptus eller lavendel. Och denna ånga andas man in då och den har en viss då smärtstillande verkan. Och i Iran har det använts vid förlossningar på sjukhus då. Kan man få liksom en sån här en ånga utav lavendel som för att underlätta själva barnafödandet. Och den här, precis som ormsalva aktiv, ormsalva extrem, innehåller salicylat, ja. Och det är väl egentligen farligaste ingrediensen i alla, och den verkar ju vara riktigt aktiv. Så det är ett ämne som har en lokal smärtstillande verkan. Och det kan heta etylsalicylat, det kan heta glykolsalicylat, det kan heta metylsalicylat. Det är någonting med salicylat. Och det finns hårda regler. Det får innehålla max 5%. Det finns massa så här klassificeringar. Har du för mycket så blir det läkemedelsklassat. Och det kommer från en växt som heter vintergröna. Och det är ja, alltså lokal smärtlindrande verkan. Lite vet du hur den funkar rent lokal smärtlindrande? Alltså är det också på något sätt via värme eller kyla? Nej, den här har en mer medicinsk verkan. Okej, okay. Är det som kamfen eller var det lilliputt-grejen? Vad heter den igen? Kajiputt-oljan som hade en kokshämmande effekt. Nej, jo det var kajiputt, ja, precis. Det var kajiputten eller kryddnejlikan, jag vet inte vilken det var där. Ja, en kajiputten hade det. Ja. Så då är frågan, har den en liknande effekt mot tro? Att den faktiskt kan hämma smärta genom att minska på typ prostaglandin? Nej, det var inte. Det var sånt. Någonting annat. Ska vi se, för jag, den här tog jag hem fullängden på och läste igenom. Och den var riktigt jobbig faktiskt. Men jag kan säga kanske inte så här. Du kommer med jättebra frågor som jag inte har svar på. Ja, men det är bra. Då gissar vi. Här? Nej, det var inte alls den. Nej, jag bara skojar. Jag kan ju faktiskt... Eller så kan vi faktiskt... Alltså det, jag tror att de som lyssnar kanske är en som är helt enkelt bara hoppar och spritter i kroppen för att veta vilken typ av smärtlindringsfunktion. Ja, det är lite så att prestera mera. Vi ska inte dyka så djupt så att vi berättar exakt hur det fungerar, för det är inte tanken med själva podden, utan det här är ju grova drag jämföra de tre linimenten liksom. Och hur ska man kunna liksom ta ett aktivt val av liniment, varför liniment och när typ liniment liksom. Så, och det tillför kanske inte den där grejen. Nej, ja, det var lite så jag också tänkte. Men vi kan kolla upp det efteråt, för jag är nyfiken. Jag försöker, ja, men jag tror det är bäst för att du är nyfiken. Du frågar så här typ, hur funkar det rent så här fysiologiskt? Ja. Men jag tror lyssnarna bara vill veta, funkar det eller funkar det inte? Nej, lyssnaren är precis som jag. You wish. Ja, visst. Men nu ska vi gå in på, alltså, jag älskar den här bilden faktiskt. Jag ska bara kolla på en grej, gå upp lite. Yes. Det kan vi ta på er, att det finns ju en tabell där, och det är väl egentligen en av de mest intressanta tabellerna i artikeln. Den anger egentligen dödsfallen med salicylat. Om du vill göra det själv, så ungefär 2 ml om man skulle koka det här själv då. Så har vi liksom ett 17 månaders barn som fick 4 ml, dog. En 2-årigt barn fick 4 ml, dog. Och så vill vi liksom så här utfall om det dog eller om barnet överlevde eller människan överlevde. Och hur många milliliter de fick i sig. Och det har varit flera sådana här fall där typ syskonen har spilt ut lite sån här olja av vintergröna på golvet.
Och så har barn, ett annat lillebror, var det en studie som krälade i det här och avled för att fick i sig ångorna från det här då. Oh, dra åt skogen. Så att det har, det stod här någonstans 5 ml av den här oljan motsvarar 22 stycken vuxna aspirintabletter. Ah. Så att det funkar som aspirin, alltså som smärtstillande, men det är så extremt starkt. Mm. Så att det var några 1 ml vintergröna motsvarar 1,4 gram aspirin. Och 1 ml är ju ingenting. Nej. Och har man då spilt ut lite olja på golvet och så det ligger typ 20 ml utspilt och så kommer en liten 2 månaders bebis och kryper där i. Nu är jag väldigt glad att det bara är 5% av detta ämne som jag hade på läppen. Ja, det. Sitter jag andas in någonting som är en del i en väldigt, väldigt många ingredienser och att ja. Det är väldigt, och du får ju givetvis inte sätta samman en produkt som är farlig. Men det är ändå intressant att man faktiskt har studerat det, alltså är det sammanställt. Ja, händelser är så här liksom. Ja. Det här var bara en studie. Det fanns jättemånga typ så här, dödsfall och toxicitet med vintergröna eller med salicylat och i olika varianter. Ja, det är ju ganska hemskt faktiskt. Så det kan vara bra att veta. Ja. Att man ska passa sig för den. Bilderna är bäst. Det är, när man googlar liniment så är det ofta liksom man or beast. Ja. Liksom det är där som det funkar. Vi har en merchant gargling oil, the standard liniment of the United States. Is good for burns, scalds, rheumatism, köttsår, sträckningar, blåmärken, lame back, alltså typ ryggskott, hemorrojder, piles, vad fan är det? Hemorrojds or piles, jag vet inte, något annat i rumpan. Tandvärk, ont i halsen, chillblains, alltså kylskador, antar jag det. Chapped hands, stukade händer och many other diseases incident to man and beast. Man and beast, alltså helt enkelt hästliniment liksom. Ja, exakt. Ja. Så det är, och det finns ju, det finns ju även häst. First introduced 1833 är den bilden ifrån. Ja. Liniment, så att okej, liniment har funnits i ett par hundra års tid i olika varianter. Även för försäljning. Ja. Väldigt kul bild faktiskt. Ja. Vilken är bäst? Ja, i stora drag. Jag hade nog röstat på... egentligen hade jag velat säga mixa. Men det är farligt att mixa. För tar man 50% Linnex hade jag velat ha. Och 50% tigerbalsam. Så hade jag nog försökt bygga min optimala... Vad vill du ha ut av den? Man får nästan börja där. Vad skulle man vilja ut av en sån här funktion? Alltså varför använder man liniment? Det är ju smärtlindring. Ja, precis. Smärtlindring av något slag. Och alltså, där det faktiskt har bäst, alltså mest funktion, det är väl kanske egentligen att ta liniment på ett område där att fortsätta vara aktiv inte är farligt för kroppen. Till exempel att man har fått en lårkaka. Det är liksom bra om man kan kunna ignorera den lårkakan för att inte springa konstigt och få en annan skada. Men att egentligen smeta på liniment på en hälsena, alltså du bör sluta springa liksom. Ja. Någon sån här grej liksom. Men det är ju som en smärtstillande liksom. Vi rekommenderar ju inte det för att det kan ju öka risken för långtida skador. Precis. För att har du ont så ska du ha ont, för det finns en anledning till det, att du upplever smärta. Precis. Någonting är sönder. Så det är inte smärtlinjen som egentligen jagar framförallt här och inte antiinflammatoriska effekten. Nej. För inflammatoriska effekten är väldigt positiv egentligen ur läkesynpunkt. Liksom. Och den, jag vet inte hur det funkar med antiinflammatoriskt. Det kan finnas positivt med det också. För jag menar, många så här inom sjukvården så får du ju antiinflammatoriskt. Men de är ganska restriktiva med det nu för tiden. Alltså de blir mer och mer i och med att det också är en, det har en funktion att vara antiinflammatorisk. Alltså blir det ökad värmeutveckling så blir det inte bra givetvis. Alltså, det är som feber. Mm. Men en antiinflammatorisk effekt, den effekten som är den vad heter det? Källvidgande effekten, värmeökande effekten. Jag skrev ju den här studien med gelatin. Mm. Så skrev jag antiinflammatoriska effekten, alltså hur senor påverkas som har blivit behandlade av antiinflammatoriska och att de hade mycket sämre regeneration efter en skada. Mm. Så att det är ganska så, man ska jag tror man tittar på antiinflammatoriska saker med lite andra ögon då faktiskt. Mm. Men smärta är smärta.
Ja, precis. Och sen finns väl också liksom, går man till sjukvården om man har en hjärtinflammation, säg lunginflammation. Ja, den är ofunktionell liksom. Då vill man ju bort med den på en gång. Då kanske man inte låter sin inflammation i lungorna vara kvar, utan då får man väl något antiinflammatoriskt. Ja, men precis. Men inom idrott så är det ett annat femma här. Ja, då ska man inte ta liksom en Voltaren, en Alvedon och köra på. Nej. Det är den här klassiken, liksom, så här, elitidrottsmaten liksom. Så i stora drag, slutsatsen är väl egentligen typ att min röst ligger på Linnex, men där är jag inte biased, för jag har aldrig provat Linnex. Men alltså rent så här från den första research, jag hade nog kört den. Möjligtvis hade jag blandat den med lite tigerbalsam för att få med kajiputtolja. Jag köper den på kajiputten och kamfer, för den luktar gott och den har kajiputträden. Tigerbalsam om man är rädd för småbarn, eller man är rädd för småbarn, men om man vill ha någon tigerbalsam till småbarn, så är det den enda som inte har salicylat i sig. Just det. Kan man säga att tigerbalsam är den som är minst, alltså mest, ja, minst, nej, eller ormsalmon egentligen, alltså den är minst så kraftfull, men också därför mest skonsam. Ja. Vi vet ju inte vad den innehåller, men det är mentol, capsaicin, alltså det är seriöst, det är två som kryddor, det är ingenting. Sen har den salicylat här. Och om man jämför ormsalva extrem, ja, så kommer mentolet tidigare i ingredienslistan, så det är förmodligen mer mentol, vilket gör att du upplever en ännu mer ökad kyla. Ja, så att det finns ju så här, du kan flytta runt lite på ingredienserna för att ta mer eller mindre utav dem. Men eftersom det inte, jag kan bara se på ingredienslistan att okej, okay, nu kommer mentol före bibidibup. Så det är förmodligen mer mentol än bibidibup här. Ja, men precis. Bibidibup har också varit ett väldigt fint träd, tror jag. Växer i Japan. Ja, men det är borta vid Lilla Edet, tror jag. Men summering. De här varianterna, de fungerar på att framförallt stimulera våra receptorer för att minska upplevd smärta. Vissa av dem har en liten effekt på inflammation, vilket kan vara bra, men vilket också kan vara negativt i vissa fall. Jag tror att det däremot är kanske lite mer en säljpitch, egentligen, skulle jag vilja säga. Men och vissa har ju smärtstillande, vi har då COX-2-hämmare och olika med salicylater funkar ju också på något vis. Ja, där har vi inte kollat på dem, för jag är lite nyfiken här. Alltså. Ja. Men den är också, men det är smärtstillande funktion egentligen. För salicylat i forskningen jämför man med aspirin eller aspirin, vilket också är smärtstillande. Så min misstanke är att det funkar ish på samma vis som den här kajiputtoljan. Ja, precis. Men när det kommer till ökad hetta, så är det en som har en liten vasodilaterande effekt, alltså en kärlvidgande effekt. Med de allra flesta så får du en ökad känsla av effekten egentligen, för att du stimulerar termoreceptorerna, inte att det faktiskt blir varmare. Så en ökad blodtillförsel får du inte direkt av produkterna, utan egentligen för att du har varit där och masserat. Och det är väl, alltså det här är bra info. Och det är bra info, nästan såhär, nej, jag har inte sånt, jag måste öka min blodcirkulation. Ja, men goddammit, har du ont i knät, men sitter och masseras där. Det är ju i mångt och mycket liksom så här, och det är den slutsatsen vi hade när vi pluggade också i skador och sjukdomar, att förr i tiden så sa man, för att få ett ryggskott och liknande, ja, men akta dig, lägg dig ner, ta det lugnt. Ja. Men nu för tiden så är det liksom att, alltså, stukat foten, fått ryggskott, ont överallt, whatever, försök att röra på kroppen, försök att liksom, så länge som det inte blir värre dagen efter, jättebra, fortsätt att stimulera och hålla aktivitet. Cirkulation is king. Ja, cirkulation är lite, ja, men verkligen. Ja. Så vilken av de här tre hade du köpt, tror du? Nu hade du en hemma liksom, men... Nej, jag är nog inne på, alltså, rent effektmässigt, om jag skulle vilja ut den här smärtstillande, så hade jag nog också tagit Linnex, för den är, verkar vara mer kraftfull. Jag har faktiskt ingen aning. Tigerbalsam är det som jag tycker luktar gott, så jag kanske använder den till rent för placebo. Ormsalva vet jag inte, den har jag aldrig upplevt eller aldrig testat. Mm. Den ser man ju typ aldrig. Nej. Så den är, vänta, det känns som ett ganska litet verke, eller det är förmodligen inte, men det är bara det att jag inte har sett det. Det är lite så här, jag har köpt en röd bil, nu ser jag bara röda bilar. Jag har tigerbalsam hemma, därför ser jag tigerbalsam. Ja, Linnex jag har faktiskt har jag fått, ja. Jag har som sett på gymmet, därför ser jag säkert Linnex. Ja, precis. Nej, jag har faktiskt ingen aning. Jag har sett faktiskt allihopa i lite olika sammanhang. Cyklister, jag har sett ormsalman från min kompis Andreas. Linnex från en massör, tigerbalsam, det står ju hemma liksom. Mm. Så alla de här har jag stött på. Å andra sidan, så vill man testa, så ingen av dem känns ju så här direkt farlig, utan vill man prova, vad kostar en burk? Typ
30-40 spänn liksom. Har du 200 kronor att investera så kan du köpa alla tre märkena och så får du väl utvärdera därefter. Ja, precis. Se till att du slår dig exakt lika hårt på samma ställe, samma tid på dygnet. Jag tror du verkligen försöker standardisera den här misshandeln. Annars, är det, ja, annars kan det finnas confounding factors. Och sen washout-period, ungefär typ en vecka eller två mellan varje slag, så du inte vänjer dig vid smärtan. Ja, precis. Och så är det bra ifall du också har någon form av ögonbindel så du inte ser vem som slår, så du kanske kan bli ökat agg för personen. Kan jag rekommendera Lego? Lego är fantastiskt bra, ja. På ett löpband som man häller ut framför. Ja, exakt så. Ja, och så tar man liniment under fötterna och så går man på Lego och så försöker man se det. Men kan man gå fortare och mer obehindrat? Gör du den studien så mejla till Tommy Snabela. Nej, fruktansvärt kul. Skriv in till Prestera Mer och berätta, förklara utfallet. Ja, vad barnsliga vi är. Allihopa, tack så hemskt mycket för att ni orkar igenom ytterligare ett avsnitt. Vi tar sikte för 200. Vi har cirka 83 kvar. Men vi bara köttar på. Det gör vi. Så ha det bäst och hörs för nästa vecka igen. Tja tja. Vink vink.